Fredrik? Ja. Nu är du klar, va? Ja. Okej då. Jag måste be er snälla skratta. Jag ska berätta en sak. Ivona! Jag vet såhär, jag går och lägger mig tidigt för jag ska gå upp och skå och tänka. Jag går och lägger mig så under några timmar och vaknar upp att någon ringer. Och vet, jag svarar på telefonen och bara, så hör man vår röst. Då måste vara roligt, grannin. Annars? Jag bara, annars vad? Lägger du på det? Och den här killen är så fucking dum alltså. Han är så jävla dum. Han har sitt nummer alltså. Han är inte dåligt heller. Så jag ringer upp, jag bara, hallå? Hej, jag kommer inte nämna. Jag bara, nämna vad du som heter. Du måste vara roligt. Alla bara. Jag ska prata om våran skola eftersom jag älskar den här skolan så jävla mycket, vet. Den är så underbar. Jag ska prata om när jag började här. Alltså jag minns det som att det var igår. Alltså, jag minns att vi fick rast, vi gick ut på gården. Och alla skulle ju röka i vår klass utom Sandra. Där fick jag det, Sandra. Ja, och så jag minns att alla står och röker på gården. Och så är det precis när de kollar på mig på skolgården. Han står lite skum, han står såhär. Då tänker jag bara, nej, jag är från Väsby, jag måste ju fan titta också tillbaka, så jag bara. Så man ser den här killen, han bara. Så jag tänker jag bara, jag måste gå lite cool så att den här killen vet såhär, ej, den här killen kör skum. Så jag börjar gå lite såhär. Vi kan sitta så lite såhär, bad boy. Jag går fram till den här killen, han bara. Nena, du brukar kalla mig Patrik. Jag bara, jaha, nej alltså. Och så stod han med någon kille och jag vet inte vad den här killen höll på med. Men jag ska inte säga vem det var, ni får gissa er. Han stod såhär. Tjena, hallå! Så jag tänkte jag bara, okej, jag ska ha med historiska maffian. Och det är fruktförsäljare. Jag bara, oj, helvete, jag vill prata med dem. Det är bra. Jag bara, okej. Så jag tänkte jag bara, men jag måste ha avgivet. Så jag tog fram handen för att hälsa på Bastian. Innan jag ens handen drar fram handen. Han går med en så kyss på mig. Han går med en så kyss på mig. Ursäkta, jag måste gå nu. Jag åkte hela vägen i tåget. Kom hem. Jag gick till mamma och bara, hur var din första skoldag då? Det var jättebra. Jag blev inte kysst av en kille idag. Ja. Så, jag går in i mitt rum. Jag kollar på Crossroads med Britney Spears 1000 gånger. I'm glad of you! Så vet jag, stod ut från skolan och du vet, de säger att jag skolkar, men nu fattar jag varför jag skolkade. Så Max bestämde sig att komma hem till mig och han kom hem till mig och frågade min mamma, vad hände med Robin? Han hade inte sett honom i skolan på en vecka, vart han varit? Hon bara, kom med mig. Justa, sedan, min. Hon öppnade dörren och jag stod där vid alltså, kanten av mitt rum, jag bara. Samma, Robin, jag bara. Har du mår bra, min mamma? Det där funkar inte. Du måste plinga. Plinga. Du går fram en plinga så här. Plinga! Det här med, det som Max och det här med sockret, det stämmer. Visst är det när jag kramade honom. Jag smakade lite på hans svett. Det smakar sött alltså. När han gråter, det smakar sött. När han kissar, det är socker. När han kissar, det är socker. Alltså kommer in en socker. Och jag berättade en sak. Jag tänkte, först visste inte jag om Max att det var på grund av socker. Så vi tänkte bara, vi bestämde oss och kollade på hur Bastian kan vara glad hela tiden. Han kom och han bara, tjena, tjena! Hela tiden och kissade. Jag bara, han måste smoka varje dag, så. Smok! Ja, så
jag blir mat för att ni skriver på honom. Man ser ju hur mycket socker han häller på sina flingor. Det är inte socker han häller på flingorna. Det är flingorna som häller socker. Så mycket socker han har. Och du vet, han sitter där. Han kan alltid ta en ensam. Så ser man han såhär snippar upp där sängen. Han skrämmade hår innan. Allt det här. Men han tar så mycket socker. Han bara... Han tror att han har hår. Men Bas, sen när jag känner Bas, han är en riktigt bra kille, men det finns en sak jag hatar med han och alla dansarna. Alla dansarna. Det finns en sak. Bra naturen alla dansarna. Det är Bastian och Kent, de har alltid såhär, ej, vi ska klubba, vi ska haffa tjejer, vi ska dansa. Jag tänkte såhär, vet jag går in i en klubb såhär med Bastian. Så kommer det fram några tjejer och bara, hej, vad går du på? Jag bara, teater. Jag bara, åh, vad kul. Jag bara, sen de bara, åh. Sen de bara, åh, hej. Så de bara, tjena, Bastian. Jag bara, vad går du på? Han bara, dans. Och det, jag tänkte såhär, okej, man lyckades ändå haffa dem. Det är kanske 15 tjejer. Den här killen, han är största djuren alltså. Han delade inte med sig, han bara, han stod så här och dansade med alla, jag bara, du vet, så han gick iväg med alla tjejerna medan jag stod där med Shakespeare. Jag bara, en kille som var, han såg inte dit, han såg inte hit, han hörde ingenting än annan. Var är det någonstans? Jag bara, att vara, eller att inte vara. Så jag hade en plan, jag hade en grov plan, jag tänkte så här, den här jäveln ska få. Så jag hade fått oss med i skolan. Jag bara, jag ska bjuda den här jäveln. Så ska vi spela fotboll. Då kommer alla tjejer se att han är med sig. Jag förlåt Bastian. Jag bara, nu jävlar ska han få den här jävlar. Så jag bara, Bastian, kom och vara med i vårt fotbollslag. Och han säger ja till allt. Alltså det är så bra att vi har vatten här. That's funny. Så den här killen, jag vet inte vad han gjorde, men han sköt bollen så jävla fin alltså. Och han bara, han kan spela fotboll och dansa. Och så såg jag den själv, Shakespeare. Den här killen, jag bara, tja, att vara. Han bara, nej ja. Så Bastian var inte där, jag hade inte satt honom på platsen. Så jag tänkte att jag måste komma på någonting för att få den här jäveln att komma på plats. Alltså, så vi gick in på klubb och jag såg en tjej och jag såg att han ville ha den här tjejen också. Men då hade jag faktiskt tränat i 10 månader med hjälp av Gustav och Gustav från musikal. Så jag gick in på klubben, Bastian bara, den där tjejen jag ska haffa. Jag bara, vi får se. Så han bara, okej, så vi körde lite dansträning. Först dansade han och tjejen bara, oh. Sen var det min tur. Så jag stod i baren så kan jag visa lite hur jag gjorde.